Hej, det är Nick Agrian. Jag kommer att göra spellista för alla, eller inte för alla, de flesta av avsnittet som finns i boken Matematik M1B. Vi kan börja med den här är bara information, alltså i boken, alltså talens historia. Och sen om du ska kolla också boken i början där, så ser du någonting, många information om vad du kan göra med boken, vad du kan hitta i boken. Det finns i sidan 3 till elever och lärare. Okej, vi kan börja med talens historia. När du var liten så började du räkna. Du började redan att räkna 1, 2, 3. 1, 2. 3. Och sen fortsatte du. Och det brukar man benämna den här som naturliga tal. Naturliga tal med ändå. Varför man kallas det naturliga tal? Därför att det kommer naturligt till oss. Okay. Det är inklusiv noll där då. Okay. Jag har inte skrivit noll där, för noll förekommer inte naturligt till oss. Det kommer noll efter 9 då, alltså 10. Så om jag skulle skriva här 0 och sen 1, bara för att påpeka att det är, inte kommer naturligt. Men om man tänker på naturliga tal, det börjar från 1, 3 och sen i oändlighet. Och sen man har insett också att det finns noll. Och det finns också mindre än 0. Till exempel vår temperatur, eller om du lånar för mycket pengar så är du bankrutt, så har du negativ förmögenhet. Så heter den hela tal man betecknar med z egentligen. I din bok den säger inte. Men den här är från oändlighet, negativ 3. Negativ 2, negativ 1 och sen vi har 0 i mitten. Sen har vi 1, 2, 3 till oändlighet. Det kallas vi här hela tal. Och sen insåg de också att mellan två tal är ju jättemånga tal. Till exempel en halv, en tredjedel. Så fick de att se att det är också att det finns som vi kallas rationella tal. Alltså till exempel vi har en tredjedel, en fjärdedel. Och det är också enligt en halv. Alla. Och det inklusive även heltal. Därför till exempel 2. Vi har osynlig 1 där. Så det är också rationellt tal egentligen. Men man brukar inte benämna dem som rationellt tal. Man brukar benämna dem som hela tal. Okay? Men det finns också nämnare på dem. Så man kan kalla dem rationella tal. Okay? Så sen insåg de också att det finns saker och ting som vi kan inte göra som rationella tal. Alltså det går inte att göra som bråktal. Så pratar vi om irrationella tal. Just det, jag skulle skriva rationella. Nella tal. Och sen det finns också som vi kallas irrationella tal. Det ska vara sett i bara där. Aha. Jag ska sätta bort lite det här. Jag har skrivit fel. Irrationella tal. Till exempel om du ska leta efter roten ur 2, roten ur 3. I cirkel så har du sett den här beteckningen pi. Så den här, dessa tal, de är, kan vi inte lägga dem som hela tal eller rationella tal. Så kallas de irrationella tal. Och dessa tal är reella, det betyder att de existerar. Den där är inte är.
den här inte är. Beteckningen på den är ju Q egentligen. Här är det reella tal. Den här är irrationella tal. Och reella tal är allting den här. Allting. Okej. Reella betyder att vi kan begreppa den. Okej. De existerar i vår vardag. Det finns också, om du kommer att läsa högre matematik, så kommer du få lära dig om imaginära tal och komplexa tal, men inte i det här, i den här kursen. Så om vi skulle visa i beteckningen vad det är, så har vi den minsta är ju naturliga tal, och sen större än det är ju hela tal, ännu större än den är ju rationella tal, som är bredvid den som är lika stor fortfarande, är vi irrationella tal. Den är väldigt stor också. Och sen har vi den här då, som är reella tal. Så allting den här som du har lärt dig hittills ingår i vad som vi kallas reella tal. Utanför den här reella tal, det finns imaginära, och sen tillsammans reella tal och imaginära kallas vi för komplexa tal. Så, och nästa gång som jag kommer att ha genomgång som ingår verkligen i kursen, är det i kapitel 1, de fyra räknesätten. Vi ses då.